Sådär, välkomna till våran veckovlogg. Oj. Simon kom på idén här när vi gjorde en vlogg för 20 milan. Ja, vi tänkte testa lite. Kör lite veckovlogg, så idag är det måndag då. Och vilodag. Så lyxigt har... Ja, verkligen. Det är väldigt lyxigt, så att nu ska inte vi gå och käka lunch. Och vad blir det till lunch, Simon? Det blir churros. Det blir churros till lunch. Och det är mycket mer proffs kan man inte vara än när man käkar churros till lunch. Liksom. Måste unna sig ibland. Ja, men så blir det. Så att ni får hänga med på under veckan helt enkelt och hänga med på vilodagen då. Vi är på väg till marknaden nu, så då får ni se lite där. Hej! Sådär, god morgon! Tisdag idag! Ja. Spurt tisdag, är det? Ja, 10 stycken! 10 stycken spurt dig, och det är nu vi ska möta upp ett gäng svenskar på Torrevieja, tänkte vi. Bort till Elche och så lite fika i Katral kanske. Det blir nog rätt bra, för oss att spurten går bra. Vi hörs sen! Så, då sitter vi i Torrevieja nu. Vi har landat på Emilia Dahlbergs jobb. Och vi har beställt lite röd spätta. Jag har spurtat på rätt bra idag, Simon. Mycket bra. Hur många spurtar vi gjort? 4 riktiga, va? Ja, 4. 4 riktiga har vi gjort. Och sen så tryckte på lite med Torrevieja-gänget här också. Ja. Men de har vi lämnat nu, för nu är vi ju Torrevieja igen då, va? Så de är ju hemma. Ja. De skulle ta en after bike-öl. Ja. Men vi tar röd spätta lunch istället. Mycket bättre. Mycket bättre. Lund. Simon står och kalibrerar sin wattmätare, för att han drog tydligen nästan 2000 watt senaste spurten. Vi har typ 4 mil kvar och 5 spurter kvar. Så det kommer bli ganska tajt med spurten nu, men det blir nog gött med vi nu, tror vi. Men nu jinxade jag, så det kommer vi nog ta. Men det blir nog bra, kul. Jag känner ju också så här, Tour de Marocque, en jävligt viktig tävling för laget också. För jag har ju tänkt de två. Jag hade inte trodde att de skulle liksom lappa över varandra, för jag trodde att Marocko skulle vara i maj också. Men jag tror att det har varit det tidigare år. Sådär, god morgon och välkomna till ett soligt Santa Pola. Så ser det ut. Klockan är typ 10:30. Och jag har precis haft möte med min tränare Peter. Alltid lika trevligt. Och då är det idag 16 minuter som gäller. 4 stycken 16 minuter. Jag vet inte om jag någonsin har kört liksom dedikerade just 16 minuter. Men det blir nog bra i alla fall. Vi ska köra upp för Augustbacken. Så jag tar nog med kameran idag faktiskt. Får ni se lite hur vi sliter upp för Augustbacken. Sådär, mitt på rundan även nu. Vi har stannat för lite glassstopp. Så filmerna, det är så här spegelvinklar. Ah, ja. Här sitter vi och dricker lite läsk och ja, gott. Alltså det har vi förtjänat. Vi har kört 3 intervaller nu. 2 stycken 16 minuter och en, vad blev det? 18 minuter. Jag körde Augustbacken hela vägen nu på Simon. Bara spurta ifrån mig som El Castor som man ändå är på slutet. Men nu sitter vi fint idag, varmt, men ja, men det blir nog gott. Sista biten. Hej. Sådär, då är vi hemma igen i Santa Pola. Tuff dag idag, va? Ja. Alltså vi är riktigt sega nu. Ja, jag är mör. Ja, jag också mör alltså. Det är mör, men och imorgon har vi liksom 5 timmar också. Ja. Efter dagens hårda intervaller. Men efter och det har vi bara 4. Efter det har vi bara 4. Och sen är det faktiskt vilor då efter det också. Så det blir väldigt trevligt. Men nu har ju äntligen värmen kommit. Vi går med tisha liksom. Jag har tulle på mig. Så det är ganska gött. Nu går vi i alla fall och ska handla och vi hörs. Klockan är 6 och nu går vi handla. Hej! Ännu en dag till ända då. Onsdag är nu över för denna veckan. Jag ligger och kikar här nu på träningsschemat lite grann. Det som man har framför sig helt enkelt. Så ja, ta nya tag imorgon, 5 timmar då. Och ja, jag tycker att det syns då.
Så, 11:30 torsdag och våfflan åker upp för Simon. Vi är i Alicante nu, så här ser det ut. Med en jäkla massa bilar framför. Ganska mycket climbs idag. Och vi är också ganska sega från gårdagen. Ja. Nej, jag tror att vi fixar detta. Nu kör vi. Sådär, då har vi stannat i Orcheta. Klockan är 11:50. Vi har gjort det mesta klättringen, men vi har en liten bit kvar. Så ser det ut. Helt magiskt idag, eller vad säger du Simon? Fantastiskt. Fina vägar va? Ja. Det är fint i Halland, men det är inte så här fint. Nej. Inte. Nej, lite mindre vind idag. Lite mindre vind idag, precis. Så ja, vi ska käka upp det här. Och sen så kör vi sista backen. Och sen så är vi hemma i Santa Pola igen. Kommer gå snabbt idag, när det är vackert. Vi ses sen. Så, då har vi lämnat Orcheta och vi har fått lite sällskap med oss här. Det är en kille som satt upp tempot jäkligt högt, men det är också bra. Vi har lite fikaben nu, vi är lite små sega. Men du får, nu är nästa mål Aiges, och sen så ska vi försöka hitta en mack där vi kan köpa oss lite grejer att ha i fickan och vatten och sådär. Vi hörs sen. Så, då är vi nere från dagens berg kan man väl säga. Simon står där och gör sitt framför Alicante. Klockan är redan 14:45. 14:45 Simon är klockan. Man blir ledsen, ja. Ja, nej, det är vad det är va. Men det är så här det är va. Alltså, fasen, man långa arbetsdagar. Folk tror att man lever i sånt jävla paradis hela tiden. Och ja, alltså om man ser på dagens runda, det är klart att det är vackert liksom. Men det är klart att det är tufft också. Jag tänker att vi kan väl synas lite senare helt enkelt. Så där, då var vi tillbaka i Santa Pola. Jag har precis varit i duschen. Simon är och duschar just nu. Och jag sitter och redigerar en liten video från en 20-mila tur som jag och Simon gjorde med Felicia förra veckan. Riktigt fin cykling idag, propagandacykling. Alltså fantastiskt upp i bergen där. 5 timmar imorgon igen och sen med lite intervaller dessutom. Men sen så är det vila på lördag, så det ska faktiskt bli ganska gött där. Men det kommer inte hända så mycket mer idag. Vi ska titta på lite cykel såklart. 300 Adriatico där. Lukas Eriksson är i utbrytning. Det har vi fått besked om idag. Och så även Paris-Nice såklart. Lite skidskytte och sen så ska vi bara laga lite käk. Så att jag tänker att vi ses imorgon. Hej! Bam, då är vi tillbaka och det är nästa dag nu. Vad är det för dag idag Simon? Fredag. Och vi sitter och käkar lite lunch. Simon försöker dölja att han inte är så brun. Men det är okej. Om man tittar på bara dina ben och armar så är de ju ändå ganska bruna liksom. Ja. Men vi är cyklister, vi har inte så jäkla snygg bruna, så är det ju. Men vi är snygga annars. Och det är det. Det är det som är det. Och vi har ett gott hjärta, det är också det som är det viktiga liksom. Vet du vem som fyller år idag Simon? Nej. Emilia Dahlberg fyller år. Och grattis till. Grattis Emilia, grattis. Och varför sitter vi inte på cyklarna idag Simon? För att vi är lite lata. Ja. Vi tog vilodag idag för att det blåser som helvetet. Så att istället för vilodag imorgon så tar vi vilodag idag. Och så kör vi 5 timmar imorgon istället. Ja, vad mer ska vi säga? Det är fredag, det är gött. Vi hörs sen kanske. Hej! Så där, nu börjar vi bli redo för lite middag. Och idag blir det faktiskt lite lyxmiddag. Nämligen lite hamburgare faktiskt. Vad ser det ut nu? Det är ju helt fantastiskt faktiskt alltså. I alla fall hamburgare nu, så det taggar vi till för. Okej, då sitter vi här i Santa Polas hamn på vår burgarrestaurang som vi har rekat idag. Och de här killarna kom precis in. Jo man tackar. För fan. Jävlar, vi kan börja. Jag vill bara säga, det är fan den bästa början jag har ätit. Oj.
Vad var det där då? Ja, det inte bra. Ens jag själv har lagat den bättre. Oj. Det är fan så att jag är sugen på att sluta vara singel och bli tillsammans med den här. Det är så pass. Ja. Den bara hittade. Nej. Det här är den sista gången vi går hit. Det vet jag. Och det vet min plånbok också. Ja. Nej, men jag tänker så här. Vi ska käka upp de här burgarna nu. Kommer nog inte vara några större problem, tror jag inte. Och sen så får vi se om vi syns mer ikväll. Annars så syns vi imorgon. Då är det lördag. Snart är veckan slut. Tråkigt. Ja, det är lite tråkigt. Vi syns säkert imorgon i alla fall. God natt. Vad ska jag berätta som händer, Simon? Ja, vi bär vatten. Att vi bär vatten. Ja, vad är det? Kanske 20 gånger. Ja, men vadå? Tänk hur det är för mig då som flyttade till Spanien i november. Skulle sätta till Torrevieja, då hade jag ju så här bara 200 meter. Ja. Men då klagade man. Då visste man inte hur det skulle bli när man bodde i Santa Pola liksom. Ja. Så sådär, god morgon. Nu är det lördag, minsann. Klockan är, vadå? 8.30. Gröt som vanligt som gäller. Jag lyxar till det med lite bananer i gröten idag. Vi sitter och kollar lite på Rhodos Grand Prix startlistan också. Och jag tycker att vi skickar liksom ett lycka till alla svenskar. Hjalmar och Isak, vi skickar ett stort lycka till dig. Sådär, då är vi i Albatera nu och det blåser ju som 17 idag. Så jag vet inte om man hör detta, men kanske 37 km har vi kört av 137. Ja, jag tror det är något. Ja, det är något sånt idag, så att det blir nog rätt fint. Vi är nog ändå glada att vi tog vilodag igår och kör idag. För att annars hade vi haft typ dubbla vinden idag. Ja, jag vet inte om jag skulle säga så mycket mer, bara lite uppdatering. Nu ses sen. Så, klassiskt liksom bensinmaxstopp. Kväll om bara några timmar så kommer dessutom mina päron ner och ska hälsa på. Så det blir trevligt. Vi syns ikväll, då är det Mello. God morgon mina vänner. Söndag klockan 8:45. Det här som vi kör idag. Lite två minuter, lite en minuter. Ska jag ändå tagga dig för att köra lite två en minuter eller? Nej. Inte jätte... Nej, men det blir nog bra 4 timmar idag och då får vi totalt, eller jag får i alla fall totalt 22 timmar denna veckan på sadeln. 22,5 timmar. Nej, men vi dricker upp kaffet och sen så sticker vi ut helt enkelt. Jag tänker att vi syns på hojen då. Välkomna till liksom rundan. Vi är klara med 2 minuterna. 2 minuterna låter rätt mesigt egentligen, men det är fan, det är bland de tuffaste man kan köra, så det är ändå att säga. För det är verkligen all out liksom. Nej, fruktansvärt, men bra jobbat i alla fall av oss tycker jag. Vi sitter här och pular lite med tankarna. Det där kan jag ta med. Vi sitter och tänker lite grann på, alltså jag kom på den nu, när livslusten är som lägst. Om vi skulle göra en ätartävling. Och då, vi har funderat lite, Simon kom fram med liksom pasta och att man då får äta en sträng i taget. Jag tycker inte att det är någon kanonidé. Så ni får jättegärna höra av er till mig eller skriva vad som helst. Jag lägger inte in mitt nummer här, men på DM kan ni ju skriva vad ni tycker att vi ska köra för någon käktävling. Vad ska vi käka liksom? Vadå för någonting? Tryffel. Ja, tryffel skriver ni inte. Skriv inte tryffel. Vi syns vidare på rundan. Tänker vi en minut annars. Emily Glass. Så där då har vi äntligen landat i Santa Pola efter dagens, alltså helvetespass. Det var det värsta passet jag har kört i år, alltså det måste jag säga. Så jag kan ju lugnt säga att om man inte är beredd att lida och slita, om man liksom lägger ner för att det gör lite ont, då kan man byta bransch och byta jobb på en gång. Väntar vi nu på mina päron, de kommer här borta, och så ska vi ta något gott att dricka, tänkte vi. Så där, klockan är nu, vad är klockan? 10:50 söndag kväll. Och vi är väl lite grann klara med den här veckan. Det har varit en fin vecka då tycker jag. Vi har fått ihop bra med timmar. 22 timmar. Så vi fick. Och mycket god mat och grejer. Men tack i alla fall för att ni var med oss. Tack också till vilka har varit med? Emilia och Hanna har varit med i måndags. Och Torrevieja-gänget var det redan i måndags. Ja, det var i måndags när vi utklassade dem på Wii. Men i alla fall, vi hörs vidare. Ta hand om er. Ha det gött. Hej.